Välkommen till denna föreläsning i klassificering och fokus i denna föreläsningen är att förstå vad klassificering innebär och hur det kan utvärderas. Mer specifikt så kommer vi kolla på olika tillämpningsområden, hur man kan utvärdera en klassificeringsmodell samt OVO eller one versus one och OVR eller one versus the rest algoritmerna. Och de två algoritmerna, det handlar om hur man kan använda en binär klassificeringsmodell för att klassificera flera klasser, det vill säga multi-class classification problem. Klassificeringsmodeller har flera olika tillämpningsområden och vi kommer kolla på några nu. Så exempelvis kan man kolla på churn-analys för att analysera om en kund kommer churna, det vill säga lämna eller inte lämna företaget. Man kan kolla på medicinsk data för att analysera om en patient kommer överleva. Och man kan kolla på mail för att se om det är spam eller inte spam. Och man kan även göra bildanalys, och är det bilder med personer på så kanske man vill klassificera det som man eller kvinna. Och i alla exemplen ovan så har vi det som kallas för binära klassificeringsproblem. Det vill säga resultatet har två klasser. Exempelvis kommer kunden churna, det kan antingen vara ja eller nej. Och på det sista exemplet vi kollade på, det vill säga är det en man eller kvinna på bilden? Ja, där kan antingen vara en man eller kvinna på bilden. Vissa modeller, till exempel logistisk regression, kan även skatta sannolikheter. Så till exempel kan den skatta sannolikheten att en kund churnar är lika med 48%. Och generellt sett, om sannolikheten är större än eller lika med 50%, då predikterar man klassen ja, annars predikterar man klassen nej. Så den kunden som hade en sannolik att churna på 48%, den hade vi klassificerat som nej vad det gäller churn. Att utvärdera en klassificeringsmodell är långt ifrån trivialt. Så i detta exemplet som vi nu kommer kolla på så är Kalle en blind man och han påstår sig ha en magisk förmåga att kunna se om någon har på sig en röd skjorta. Så för att utvärdera Kalle tar man slumpmässigt fram 100 personer och ber Kalle berätta ifall personerna har en röd skjorta på sig eller inte. Det visar sig att Kalle predikterar 100% rätt. Hur är detta möjligt? Ja, faktum är att få personer har en röd skjorta och genom att alltid gissa nej, det vill säga han gissar att personen inte har en röd skjorta, så kommer han av enkel sannolikhetslära oftast att gissa rätt. Och det här exemplet, det belyser svårigheten att utvärdera klassificeringsmodeller överlag, men i synnerhet när vi har obalanserad, eller på engelska skewed data. Och datan i detta fallet, den är obalanserad i termer av att få personer har en röd skjorta. Så genom att alltid prediktera nej så kommer Kalle oftast att ha rätt. Så hur ska vi kunna utvärdera en klassificeringsmodell i sammanhang som till exempel detta? Ja, det finns ett fantastiskt verktyg som heter Confusion Matrix som räddar dagen. Och det kommer vi kolla på härnäst. Confusion Matrix är ett väldigt viktigt verktyg för att utvärdera klassificeringsmodeller. Och i det här exemplet så ser vi en Confusion Matrix. Och Confusion Matrix har två dimensioner. Den första är den faktiska, den sanna dimensionen. Och den andra dimensionen är den predikterade. Så i det här exemplet, om den faktiska, sanna dimensionen är negativ, det vill säga att en person inte har en röd skjorta, och vi sen predikterar negativt, det vill säga att personen inte har en röd skjorta. Ja, då har vi predikterat att en person inte har en röd skjorta och det är sant. Det kallas då för true negative och det är alltså en rätt prediktion. Om det sanna faktiska värdet är positivt, det vill säga att personen har en röd skjorta, men vi har predikterat negativt, det vill säga att personen inte har en röd skjorta, då har vi gjort en felaktig prediktion och det kallas för false negative. Motsvarande analys kan ni göra för false positive och true positive. Så låt oss kolla på ett annat exempel.
Så antag att vi validerar en modell på ett validation dataset som innehåller 165 stycken observationer. Och det vi vill prediktera är om en patient kommer avlida, det vill säga actual yes, eller inte avlida, det vill säga överleva, med andra ord actual no. Och kollar vi på den här confusion matrix, vilken analys hade du gjort? Och går vi till nästa slide så jag har skrivit ner några slutsatser. Så vi ser att 50 patienter överlever och vi predikterar det korrekt. Vi ser också att 100 patienter avlider och vi predikterar det korrekt. Men vi ser också här en väldigt problematisk sak och det är att 5 patienter dör, det vill säga actual yes, men vi predikterar no, det vill säga vi predikterar att de kommer överleva. Och problemet med denna rutan här i confusion matrix, det är att på grund av att vi predikterar att en patient kommer överleva så kanske vi inte sätter in de åtgärderna som hade behövts för att patienten faktiskt i verkligheten ska överleva. Så i detta fallet är denna femman här väldigt problematisk för det kan innebära att vissa patienter inte får rätt vård. Och sen ser vi då här tian och där är actual no. Det vill säga att patienten överlever men vi predikterar yes, det vill säga att patienten kommer dö. Och denna punkten är generellt sett inte så problematisk i den bemärkelsen att patienten överlever, vi predikterar att den kommer dö och det kan innebära att man kanske lägger in onödigt många åtgärder. Men eftersom det rör sig om människoliv så är det nog bra att vara försiktig och lägga in för mycket åtgärder än för få. Som alla branscher så måste även sjukvården hushålla med resurser så man vill ju generellt sett troligtvis inte slösa på resurser i onödan. Men återigen, det är nog bättre att vara lite extra försiktig än tvärtom. Från confusion matrix så kan man definiera olika mått som till exempel precision, recall och F1. Så det kommer vi kolla på nu. Precision definieras som kvoten mellan true positive och true positive plus false positive. Så det vi gör är alltså att vi tar true positive dividerat med true positive plus false positive. Och frågan är då vad besvarar precision? Precision besvarar andelen av de positiva prediktionerna som faktiskt är korrekta. Nästa mått vi kommer att kolla på det är recall. Och recall får man genom att ta kvoten av true positive och true positive plus false negative. Så recall får vi genom att ta true positive dividerat med true positive och false negative. Det vill säga vi tar summan av true positive och false negative. Och frågan är då vad besvarar recall? Och recall besvarar andelen av den positiva klassen som vi predikterar korrekt. Och generellt sett så finns det en trade-off som heter precision recall trade-off. Och vad den säger är att en högre precision ger en lägre recall och vice versa. Det vill säga en högre recall ger en lägre precision. Så som vi kan se från den här bilden så finns det ett negativt samband. Med ett väldigt litet undantag här som vi ser längst upp i det vänstra hörnet. Men överlag så är sambandet att det är ett negativt samband mellan precision och recall. Och här är ett exempel för att intuitivt förklara detta. Så antag att vi har väldigt höga beviskrav för att någon ska dömas till fängelse. Och har man väldigt höga beviskrav så ger det en hög precision. Det vill säga när någon döms till fängelse så är man troligtvis skyldig. Men det ger samtidigt en låg recall. Det vill säga alla brottslingar blir inte dömda eftersom det är höga beviskrav. Och som sagt, eftersom det är höga beviskrav så kommer vissa brottslingar som faktiskt är brottslingar bli friade eftersom bevisen inte är tillräckligt starka. Så genom att sänka beviskraven
så blir förvisso fler brottslingar dömda, allt annat lika. Men vi kommer också döma fler oskyldiga personer, allt annat lika. Och att döma oskyldiga personer, det är ju väldigt, väldigt dåligt. Och ett extremfall för att belysa poängen. Hade man velat vara 100% säker på att alla brottslingar döms, så hade man enkelt kunnat lösa det. Vi sätter hela befolkningen i fängelse och då vet man att alla brottslingar kommer vara i fängelse. Men det kommer också innebära att folk som inte har begått ett brott kommer vara i fängelse. Och det är troligtvis väldigt, väldigt dåligt och inte önskvärt. Det sista måttet vi kommer kolla på, det heter F1-score. Så här är F1-score och det är en blandning av precision och recall. F1-score, formen för F1-score, den ser vi här och det finns ingen direkt tolkning av det. Men överlag, för att F1-score ska bli högt så krävs det en hög precision och en hög recall. Så båda måtten inkorporeras i F1-score. Och här har jag gjort en liten simuleringsstudie i Excel. Så för olika nivåer på precision och recall så har jag här beräknat vad F1-score blir. Här i dessa cellerna så ser vi att F1-score är ett symmetriskt mått i den bemärkelsen att om vi byter värden på precision och recall så blir det samma resultat i F1-score. Och sen här till exempel i de sista rutorna så ser vi att om precision till exempel är väldigt hög och recall är väldigt låg så får vi överlag en låg F1-score. Men om precision är ungefär medelhög och recall är ungefär medelhög så får vi en relativt hög F1-score. Och det visar då, som det står här, att för att F1-score ska bli högt så krävs det både en hög precision och en hög recall. Så det är i den bemärkelsen ett balanserat mått. Nu kommer vi kolla på ytterligare ett sätt att utvärdera en klassificeringsmodell, nämligen ROC-kurvan. Men innan vi kommer in på ROC-kurvan så kommer vi titta på två mått som används i skapandet av den här kurvan. Det första är det som kallas för True Positive Rate och det är exakt samma sak som recall som vi pratade om tidigare, det är endast ett annat namn för det. Men det nya måttet vi har, det är det som kallas för False Positive Rate. Och False Positive Rate beräknas genom att ta kvoten av False Positives och False Positives plus True Negatives. Och frågan är då, vad besvarar False Positive Rate? Och svaret är att False Positive Rate besvarar andelen av den negativa klassen som vi felaktigt predikterar som positiv. Så på nästa slide så ser vi här kurvan och på x-axeln så har vi false positive rate och på y-axeln så har vi true positive rate. Och en perfekt klassificerare kommer ha en false positive rate på 0 och true positive rate på 1. Medan en slumpmässig klassificerare kommer egentligen befinna sig här på den här rödstreckade linjen. Och generellt sett, ju närmare vi är här en perfekt klassificerare, ju bättre är det. Och därför är det så att ju mer nordväst en modell är, ju bättre är det. Så till exempel den här blåa modellen, den är bättre än den här gröna eftersom den blåa ligger mer till nordväst. Och från ROC-kurvan så kan man definiera ett mått som heter ROC-AUK. Där AUK står för Area Under Curve. Och som ni vet och som ni ser här så är basen lika med 1 och höjden är lika med 1. Det betyder att arean av hela den här kvadraten är lika med 1. Så arean för en perfekt klassificerare, eller mer specifikt, ROC-AUK för en perfekt klassificerare, det är lika med 1. Eftersom arean här under denna punkten, det är 1 gånger 1 och det är 1. Medan ROC-AUK för en rent slumpmässig klassificerare, den är lika med 0,5 eftersom den här diagonalen delar kvadraten i två delar och arean av den nedre delen är 0,5.
Och slutligen så ser vi också att det finns en trade-off där högre TPR också medför en högre FPR. Så vi ser att när true positive rate ökar så ökar generellt sett också false positive rate. Nu kommer vi prata om två algoritmer som gör att man kan utvidga binära klassificerare till att även kunna hantera flera klasser. Så som sagt, binära klassificerare kan särskilja två klasser. Till exempel, kommer kunden churna eller lämna företaget som har svaret ja eller nej? Binära klassificerare kan enkelt användas för multiklassklassificeringsproblem genom att använda one versus one eller one versus rest-algoritmerna. Och använder vi en binär klassificeringsmodell för multiklassdata så kommer scikit-learn automatiskt köra OVO eller OVR-algoritmerna åt oss. Och det här gör att det är väldigt enkelt att använda. Så om vi börjar kolla på one versus one-algoritmen. Så till exempel, vi vill kunna klassificera siffrorna 0, 1, 2 ända fram till 9. Det vill säga i detta fallet så har datan 10 olika klasser, för det finns 10 olika siffror. Och one versus one-algoritmen tränar en binär klassificerare för varje par av siffror. Så till exempel, den tränar en klassificerare för paret 0,1, en klassificerare för paret 0,2 och så vidare ända fram till 0,9. Och sen så fortsätter den och tränar en klassificerare för paret 1,2, 1,3, hela vägen fram till 1,9 och så fortsätter vi tills vi till slut får en klassificerare för paret 8 och 9. Och generellt sett, om det finns n klasser, så kommer det behöva tränas n i kvadrat minus n dividerat med två stycken klassificerare. Och här har jag ritat en liten bild som egentligen bevisar det här påståendet. Jag går inte in på det, utan jag lämnar det till att fundera på vad den här bilden visar. Har ni några frågor så är det självklart bara att fråga mig. Och sen då, för att prediktera en ny observation, så kör vi alla modeller och ser vilken modell som vinner flest dueller. Så den av de modellerna här som vinner flest dueller, det är den klassen som vi kommer prediktera. Så det var one versus one-algoritmen. Och nästa algoritm är one versus the rest. Så samma exempel, vi vill kunna klassificera siffrorna 0, 1, 2 ända fram till 9. Och det är alltså 10 klasser. Och vad one versus the rest-algoritmen gör är att den skapar en klassificerare för varje siffra. Det vill säga en klassificerare predikterar om en siffra är en nolla eller inte. En klassificerare predikterar om en siffra är en etta eller inte. Och så vidare ända fram till 9. Och här ser vi att jag har skrivit fel. En klassificerare predikterar om en siffra är en tia eller inte. Det ska stå en nia. Så det ska stå en nia här och jag kommer uppdatera sliden. Och sen då när vi ska klassificera en siffra så kör alla modeller där din prediktion blir den siffra som fått högst score. Hur du gör detta här i praktiken i kod, det kommer vi att demonstrera. Och här är då ett exempel som visar hur en confusion matrix kan se ut när man har multiklass data. Så i detta fallet så har vi den sanna siffran som går från 0 till 9 och vi har den predikterade siffran som återigen går från 0 till 9. Så på diagonalen har vi antalet gånger vi egentligen gjort rätt beslut. Så till exempel, när det verkligen är en trea så har vi predikterat att det är en trea 99 gånger. Och när det verkligen är en trea så har vi predikterat att det är en tvåa 2 gånger. Så diagonalen är alltså när vi har gjort rätt beslut och de siffrorna som inte är på diagonalen, det är när vi har gjort fel beslut. Så vad jag kan se så är den högsta siffran som inte är på diagonalen, det är de här åttorna. Så till exempel, när det verkligen är en sjua så har vi predikterat att det är en nia
8 gånger. Och tänker vi efter så ser vi att en sjua är ganska lik en nia och därför är den här åttan kanske inte så märkvärdig. Vi kommer nu prata om multilabel-klassificering och multi-output-multiclass-klassificering. Så vad är då multilabel-klassificering? Jo, det går att klassificera flera egenskaper samtidigt. Så till exempel, vi kan klassificera om en person är en kvinna eller man. Och samtidigt kan vi då klassificera om samma person är pensionär eller ej pensionär. Så till exempel om vi använder en multilabel klassificeringsmodell, då är det till exempel 1,0, så resultatet när vi predikterat data blir 1,0, det betyder då att det är en kvinna som inte är en pensionär. Och hade vi fått resultatet 1,1 när vi predikterar en viss datapunkt, så hade det betytt att vi har en kvinna som är en pensionär. Så nu har ni hört vad multilabel klassificering innebär, men det är ingenting som vi kommer fördjupa oss inom i den här kursen. Härnäst så kommer vi prata om multi-output, multi-class klassificering. Och vad det innebär är att man kan klassificera flera egenskaper samtidigt, där varje egenskap kan ta fler kategorier. Så vi kan samtidigt till exempel kategorisera om en person är ung, medelålder eller gammal, om den gillar fotboll, handboll eller basket samt om den har bruna, blåa eller gröna ögon. Så då hade till exempel resultatet 2-1-3 när vi predikterar en datapunkt betytt att vi har en medelålders person som gillar fotboll och har gröna ögon. Det är bra att ha hört vad multi-output, multi-class klassificering innebär, men vi kommer inte fördjupa oss på detta i den här kursen. Så med det sagt så har vi kommit till slutet av den här föreläsningen som handlar om klassificering.